Hans dåd, hans mod, hans sätt att sätta sig själv sist är en stor anledning till att jag gör jobbet jag gör idag. Mitt namn är Lovette Jallow och jag jobbar med frågor kring mänskliga rättigheter och diskriminering. Viktigast i mitt arbete är att kunna nå människor, att kunna väcka empati, att inte bara lyfta upp min röst utan många andra som tystas ner i dagens samtalsklimat. Att vinna Raoul Wallenberg-priset 2019 var en stor överraskning för mig. Han har varit en förebild under alla dessa år. Så länge man står på historiens rätta sida och kämpar för de svagaste i samhället så är jag övertygad att alla kan göra en skillnad.